Nej, men alltså jag var för ihärdig för att kunna hålla mig till imorgon på min måndagsvlogg. Och nu distar det säkert. Men jag var för ihärdig med att få min måndagsvlogg, eftersom att ni ser den är här just nu. Så det blir egentligen en söndagsvlogg. Jag är nyvaken, dricker min lagliga dos kaffe. Ser kaffet där? Yeah. Nej, men ni ser den här lite mer low quality än vad mina vloggar brukar vara. I och med att jag orkar inte alltid ställa upp min stora systemkamera och allt det där. Egentligen ska jag ju lägga den energi jag har på YouTube. Men nyvaken, vill få ut en video så snabbt som möjligt för att förklara det här. En liten grej som har hänt på YouTube. Det är inte all det kommer ta upp i morgondagens måndagslogg, utan det är bara en grej. Det här med schema som fick den här lura idén att jag skulle ha ett schema och lägga ut varannan dag. Det känns som att ni får inte den contenten som ni ska få. Det känns som att jag är mycket släkare nu när jag bara lägger upp varannan dag, när jag bara lägger ut måndag, onsdag, fredag och söndag. Så jag tror nog att vi stryker det här med schemat. Eller vad tror ni? För just nu känns det som att jag bara sjunkit under tiden som de här har kommit ut. Jag låg här, nu har jag gått ner typ hit. Det är som att jag laddat upp mindre videos än vanligt. Det känns som att jag släkar. Alltså det känns som att jag gör så att jag laddar upp hela veckorna långa, och så laddar jag upp, inte upp någonting på helgerna. Alltså det känns bättre än det här, så här som vi gör nu. För nu känns det som att, ja, som att jag släkar, och det funkar inte. Så jag tror det blir bättre om jag gör så. Det tror jag. Ska se, jag kanske kan livestreama för ikväll. Det har varit hejdundrans tjat om att jag ska köra en seriös livestream snart. Så kanske en seriös livestream ikväll med det gamla vanliga, med ett schema som jag brukar köra. Eller inte ett riktigt schema, utan att jag börjar med mitt intro. Kör lite snack med er i början. Sedan kör jag på lite gaming. Kanske Q&A mitt i allt. Lite gaming. Och så gamar vi bara typ klockan 1-2 som vi brukar göra. Så ni kan ju klicka in på Twitch runt nu. Sedan kan ni klicka follow, så är ni troligtvis inne på kanalen så snabbt som möjligt sedan när den är live. För om ni klickar på follow så kommer ni få ett mail. Ni kan även aktivera en mobiltelefon på Twitch, så får ni till och med ett sms när någon ni följer går live. Så vi hörs troligtvis ikväll. Ska se, kanske kan klämma in en lucka där för livestream, och det ska nog inte vara några större problem. För nu är vi igång igen. Nu ska vi kippa nattelång. Yeah. Nej, men vi kör på veckorna långa och ingenting på det här helgen. Tack och hej. Lover kaffe. You see what I did there?